Vårt mål med No Limit är att inte finnas. Att det inte ska behöva finnas tjejskate eller speciella tider för tjejer, utan alla kan komma och skata tillsammans utan att man tänker på det liksom. Bra. Så ja, att folk kommer och ringer snack. Och de som var lite tveksamma och tyckte det kanske var fasen när det är, de är med oss nu och skatar och pushar på samma sak och har egna små team. Ja, jag blir ju, man blir peppad själv. På att dels att det är så många, men nästa steg är ju också att ta form och fortsätta. Känner mig, det handlar ju så mycket om att syns du inte så finns du inte. Och det här är mycket vi försöker pusha upp de duktiga tjejerna till att fortsätta. Sen så finns det också utrymme för att det bara komma och hänga och göra det i din grej. Du behöver liksom inte bli bäst i världen eller i Sverige eller något, utan det handlar om att ha roligt. Har man roligt så blir man duktig på det man gör ändå liksom. Skate har betytt nästan allt i mitt liv. Innan jag började skata var jag väldigt tävlingsinriktad. Jag skulle bli bäst i världen på att skata. Men jag mötte mycket motstånd och föll in i det här liksom att det är bara killar som skatar och du skatar till en viss ålder, sen ska du växa upp. Men efter ett år jag hade vuxit upp så insåg jag att vara vuxen var ju att bestämma själv vad man vill göra. Så då började jag skita igen. Och om man ser till den, 90% av mina vänner har jag lärt känna via skaten. Man måste bredda för att försöka få med många, men det handlar så mycket om det visuella. Att få folk till en idrott. Som just skatekull uppe i Umeå hade ett camp där det stod skatecamp. Det var ingenting om könsfördelning eller någonting, utan det var både en tjej och en kille med på posten. Och när campet drog igång, då var det konstigt nog 50-50. Det var lika många tjejer som killar som kom på campet för att det var det på bilden. Jag vet en annan parkourförening också uppe i Umeå som hade parkourträning bredvid Alien Park. Och så var det en tjej på bilden. Killarna kom inte. Och de bara, men ringde, vart är ni? Nej, vi trodde det bara var för tjejer. Så det visuella är så himla viktigt för att få med sig. Att man känner att man kan relatera till den som utövar idrotten. Känna att det här skulle jag kunna. Det är allt från världsstjärnor till någon som utövar det och bara är så dedikerad. Och man ser att den här personen älskar det den gör. Liksom. Sprida stoken, glädjen liksom.